It's all connected, we are all one, that's what this song is about. Varför brinner bilarna igen, som det var för länge sedan? Varför brinner bilarna igen? Det är arga unga män. Varför alla arga unga män? Som det var för länge sedan. Varför alla arga unga män? För de har inte ens en spänn. När ska de förstå? Vi är pärlor på en tråd. När ska de förstå? När ska de förstå? Varför har de inte ens en spänn? Som det var för länge sedan. Varför har de inte ens en spänn? För det är stenhård konkurrens. Varför är det stenhård konkurrens? Som det var för länge sedan. Varför är det stenhård konkurrens? För att göra feta rika män. När ska de förstå? Vi är pärlor på en tråd. När ska de förstå? När ska de förstå? Varför göra feta rika män? Som det var för länge sedan. Varför göra feta rika män? För vi är inte överens. Och varför är vi inte överens? Som det var för länge sedan. Varför är vi inte överens? För vi är rädda och vi skäms. När ska vi förstå? Vi är en pärlor på en tråd. När ska vi förstå? När ska vi förstå? Take me out of here, Baba. Take me away from here. Varför är vi rädda och vi skäms? Som det var för länge sedan. Varför är vi rädda och vi skäms? För nu brinner bilarna igen. Varför brinner bilarna igen? Som det var för länge sedan. Varför brinner bilarna igen? Det är arga unga män. När ska vi förstå? Vi är pärlor på en tråd. När ska vi förstå? Vi är pärlor på en tråd. När ska vi förstå?
corner's cabin with the door. Actually, maybe it doesn't feel that way when you live out here, but you can actually change things in this town also, like in any town. You can change things. And that's what Javier and all you guys are doing out here. You're like, if you wouldn't have done anything, they would probably torn down this place now, but they're still here, you know, the market's still here. It's very much based still, very much based.